för jag har alltid tänkt så här. Alltså ända sedan jag var liten så har jag tänkt så att folk med tatueringar, no offense, är pyttelite dumma i huvudet. Inte jättedum, men alltså ändå, de fungerar i samhället och allting, så, alltså det är lugnt. Men de är en pyttel, alltså snäpp, ett hackning, så. Men, så just att jag har liksom en massa kompisar som har tatueringar och många av dem är smartare än vad jag är. Så det är något jag inte fattar här liksom. Och det stämmer. Så jag frågar dem så här, men varför har du en tatuering då? Så svarar de kanske så här, ja men det är för att det är som ett, liksom ett min... Just den här var inte smartare. Ska vi vara ärlig med det. Nej men då sa de så här, ja men det är för att det är som ett minne liksom av hur det var. Det sa han så här. Och så, okej, så det är för att komma ihåg exakt liksom hur någonting var. Precis. Okej. Ta ett foto. Kan du komma ihåg, då ser man liksom mer kanske exakt hur det var. Precis, tänkte, men det är inte samma sak. Liksom. Nej, precis, det är inte samma sak. Det är mycket bättre än några jävla svalor i svanken för att komma ihåg. Sen finns det ju en underkategori tatueringar. De är de roligaste, tycker jag. För att det, ni vet, de som har en tatuering på ett litet hemligt ställe. Så här liksom, där man inte ser, utan är bara för närmsta familjen. Så. Som är... Och det, för då är det ju så här, ja men okej. Så det är ett minne för livet, men det syns inte. Och det är bara de man berättar det för som vet om det. Okej, men då kan du lika gärna skaffa HIV. Det är ingen dödsdom idag. Men, eller hur? Det kan man ha. Och tvärtom mot tatueringar så är det ganska ofta skönt när man får HIV. Win. Känns inte som jag fick med mig här på den sista där. Men fan. Ändå. Ändå bra. Jag är glad för detta.